Yttrande- och tryckfriheten är alltid värda att försvara. Utan dem så skulle Sverige vara tyst, förrädiskt, ett förbannat fängelse och en diktatur. Som svensk utrikeskorrespondent kan jag utan större problem rapportera om kritik mot en diktator. Men mina kollegor som bor och verkar i det landet, de riskerar livet om de gör samma sak. Att kvinnor dödas i sina egna hem av sina män är ett globalt samhällsproblem som ofta är dolt. Jag kan skriva om det. Jag har kunnat ställa politiker till svars i Musikhjälpen utan några som helst personliga konsekvenser. Kulturjournalistik handlar om hela samhället. Tack vare tryckfriheten kan jag och mina kollegor inte bara kritisera konsten utan också de som har makten över den. I näringslivet finns det mycket som direktörerna absolut inte vill ska komma ut. De hemligheterna har jag kunnat avslöja. Äldre som inte får gå ut eller ens duscha. När politikerna skär ner är de allra sköraste som får mest illa. Jag kan berätta deras historier. I hela mitt yrkesliv har jag granskat och ifrågasatt den politiska makten. Många andra journalister i världen som gör samma sak fängslas, torteras eller dödas. Vi har haft tryckfrihet i Sverige i 250 år. Tryck- och yttrandefriheten gör att journalister kan granska makten utan att riskera straff. Demokratin är beroende av att vi kan fortsätta göra det. Men det är inte en självklarhet överallt. En svensk journalist har suttit fängslad i Eritrea i 15 år utan rättegång. Vi vet inte hur han mår eller hur hans framtid ser ut. Men vi vet att hans arbete som journalist är värt att kämpa för.